Hur mår ni? Jag mår bra. Jag mår bra, jag skäms. Det var väldigt tufft beslut där igår. Alltså det är alltså no hard feeling, ni vet det. Alltså jag mår faktiskt lite dåligt igår, men ja, vad ska man göra? Får ju vänja oss för det är ju ett spel. Vad fick du göra då? När Anna kom tillbaka till gruppen så kände jag att mottagandet var extremt falskt och rent och sagt äckligt. Gullegull och vi ber om ursäkt, det var inte meningen, vi älskar ju det och så vidare. Jag äcklas av det beteendet. Men med stämningen, vi fick ju göra någonting som var rätt jobbigt och det förra laget fick tydligen slippa det för de hade ju en frivillig. Och det var ju tufft för alla, så kan vi inte prata ihop oss, prata ut det som behövs sägas. Men alltså vi har ju teamkänslan också, ska vi helt ärligt. Den enda som har gått iväg, det är Carl. Alltså, vi har suttit här allesammans, snacka, vi har käka, vi har hämtat vatten tillsammans, vi har fixat med huset. Det är bara att han har gått iväg och jag vet inte varför vi har gjort honom. Alltså... Det vi sa att vi vill göra, det var att satsa allting på tävlingarna så vi inte hamnar i öron. Men om då strategin ändras under dagen, då måste vi snacka om det. Men jag tror inte det var under dagen. Jag tror inte att vi alla hade bestämt sig för att Anna skulle åka ut på direkten. Känns att komma tillbaka hit var ju blandad från början. För jag kom ju tillbaka till en ganska trasig grupp. Ingenting är bättre än när jag åkte. Ja, det var det så. När man håller på orma runt, då blir det... Alla ska orma runt här. Det blir inte bra. När Red Nilsson sitter på stranden och snackar om att man ska orma sig så skrattar jag inombords. För att det är den största ormen vi har i läget. Packarna ser ut som följande. De tre korvgubbarna har valt Fia och Lin. Så de tre korvgubbarna jag refererar till är då Emiliano, Ad Nilsson och Lukas. Åsa och Bonnie känner jag idag står på två fötter. De vet inte riktigt åt vilket håll de ska luta sig. Sen är det jag och Anna.